Då är vi live igen. Lång historia kort. Jag råkar trycka på Alt F4 och det råkar stänga mitt streamprogram. Men nu är jag igång igen. Och in the description below, jag vet inte, jag glömde vad det heter på svenska. Men där nere i alla fall så finns det en länk som som gör att ni kan donera till koalor till Australien och inget går till mig. Men idag, då ska jag köra Amnesia. Vilket ni redan vet, för jag har redan sagt det. Och det kommer upp på min stream här och det kommer upp perfekt. Och musen också. Fillesan, det blir perfekt. Start new game. Oh shit, vad litet, vänta. Normal. Okej, inte så jäkla högt ljud, jag blir rädd. Okej, nu. Det här måste vara ett av de värsta spelen. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel. Daniel. Damn, Daniel. Oj, jag tror jag tappade något. Eller tappar typ allt, eller så man ramlar ihop. Åh, vi har en katt här också. Perfekt. Ni kan inte se det. Andas djupt. Okej. Kan jag typ sluta vara i koma eller? Ja, tack. Så. Follow the liquid trail and find its source. Ja. Det är inte så mycket. Vi följer efter det här glasspåret. Hej rustning! Oh jeez, jag mår inte så bra. Okay, I'm having a moment here. Nej, det ska vi inte. Tinderbox. Fast det kan faktiskt vara bra i Tinderbox, jag letar lite. Se, där var en Tinderbox. Tinderbox. Oh shit, jag mår inte bra alltså. Jag vinglar ju runt som en vante. Okej, jag går upp. Läskigt fotsteg. I ain't liking it. That's all I'm saying. Hey Alex. Oh, läskigt. Okay, I'm having a moment here. Jag bara ramlar upp på marken, jag kan inte ens göra något. Okej, jag fortsätter. Hello. Inget här inne. Vänta, vi kollar lite först. Oh shit. Nej, vad? Utgång. Old Archives. Jag gjorde en sån här, vad heter det, vote stream när ni fick trycka på vad ni ville se. Rainy Hall var inne. Och sen så blev det Amnesia istället för ett fint, jag tänkte säga ett fint spel av Subnautica.
ser knappt ut som kackerlackor. Vi går vidare. Oh, sanity, hemma. Slight headache. Det här spelet är väldigt bra för att vara så gammalt egentligen. Nej. Oh, den tar vi tack. Lantern. Okej, vi går vidare. Följ efter det läskiga spåret. Kan jag typ... Ja, tack. Jäklar, varför skakar hela huset för? Tinderbox. Jag har jättemycket tinderboxes. Här ligger det. Olja, 19th okej. of August, 1839. Vi lyssnar I lite. wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Yep. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for Det är you. som att vi pratar till... One Ja, det last står till och med där thing. uppe. No, His Daniel's shadow is note to following self. you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Någonting jag Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Creepy, okej. Spock. Sneaky. Entrance hall. Gud vad fort det laddar. Okej. Oh, fågel. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Gud vad långsamt det gick när man hade det. Okej. Vad har vi här nu då? Går hit. Wine cellar, it's locked and will not open with a key. Och här hade vi laboratorium. Det låter inte som en kul grej, jag vet inte varför. Vi går upp hit. Herregud vad det är. Oh, chills. Okej. Fanns ju mycket. Okej. Vad är här nu? Archives. Visst, varför inte? Entrance hall. Lägg om
med fotsteg. Det är inte kul. Jag har 16th någonsin of tyckt det May, är kul. 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness Hur har ni remains a haft mystery det to då? me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. Ja, An interesting det story stämmer in själv. its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum. Donera gärna något i kollen också medan jag blir rädd. Inget varför jag drar ju bara massa olja. Jag har knappt någon olja kvar nu. Lägg av med fotsteg bara. Sluta. Jag kan inte läsa riktigt. Oh, Tinderbox. Oops. Nej, det var inte jag. Ha? Sorry not. Kläder, ingenting. Alltså jag tänker bara skita i dina fotsteg nu. 17th of May, Okej. 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped. Okej. Ja, footsteps ain't gonna get me. Oh, tur att jag inte tände. Okej, jag absolut gillar inte detta spel. Vem satte på musiken? Den som gjorde det gillar jag inte. Tinderbox. Inget där. Spring, resor.se. Förlåt, jag vill bara spela piano. För att klämma fingrarna på mig. Oh, träd.
Jo, det var här jag var förut. Här har jag varit, ja. Okej, nu är det bara att springa tillbaks. Slightly headache. Jag gillar inte såna ljud. Jag visste att det skulle vara där. Blod från taket, normalt. Ljudet av kackerlackor. Olja, jag såg den inte. What? Precis nu så ser jag en spindel här, vänta. Jag ska ta den med papper, en sekund. Vänta, kom en sekund. Ja. Lilla spindel. Okej. Tillbaks. Jag tror jag spelar med tänd lampa av ingen anledning alls. Mer än att det här spelet är skitläskigt. Inget här. Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, and there. Let's get the servants working on it. Ljust. Behöver inte göra mig... jag vet inte något. Okej. Vad gör jag? Vad i? 17th May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. Oh shit. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of
spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Jaha. Sånt är normalt i det här spelet. Inget mer? Nej. Vi hämtar en bok. Och sen så tar vi den lite så här. Nej. Fragile but not breakable with hand. Jäklar, okej. Host. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. Så vi måste öppna något hemligt här. Här ska vi. There is some sort of secret door mechanism in the local history room. Ja, okej. Den ser ganska obvious ut. Den ser ganska obvious ut. Den ser ganska obvious ut. Och jag klarar det. Så episk musik, yay. Kom in i ett rum. Nyckel, wine cellar. Hello. Okej, vi har wine cellar, okej nu. Upp. Shit, vad stark jag var. Han bara kastade iväg en hel stol. På sig dörr. Vart tror han vägen? Där. Okej, vi går tillbaks. Hopp. Vi är inlåsta. Fortfarande bara slight headache. Vi har redan varit här. Eller har vi? Det har vi. Oh shit. Oh shit. Oh jeez. Jag hatar att det är dit jag måste gå. Om ni inte såg så var det ett monster som gick in där. Aj, aj, aj. Okej. Jag klarar inte detta. Kan jag göra något typ så här rolig? Kör ett livestream istället. Jag kommer nog fortsätta zooma imorgon. För just nu känner jag mig lite rädd. Och imorgon kommer Sandra sitta. Och hon vet vad som kommer hända. Så då känner jag mig mindre rädd av någon konstig anledning. Men vänta en sekund. Precis då kommer någon och kollar. Hej hej. Det är ett monster där framme. Jag springer förbi det. YOLO.
YOLO. YOLO. Okej. Okej. Ja. Okej. Vi ska väl till Wine Cellar nu. Antar jag. För vi fick Wine Cellar key i alla fall. Hur mycket olja har jag? Ja, jag har ganska mycket. Head is pounding and hands are shaking. Vi drar till Wine Cellar. Ja, så jag gör det manuellt också. Okej. Skriv gärna något i chatten för jag känner mig lite så här smårädd nu. Så ni pratar om något random så känner jag mig mindre rädd, absolut. Okej. Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow. Okej. Vad var det? Cuprise. Nej, copyright står det. Jag kan inte läsa. Och så släckte jag också. Jag är smart. Väsa dig. Okej. Jag ska nog avsluta detta här då. Vad sägs om lite roligt Minecraft för resten av streamen? En halvtimme har vi kört det här nu. Och nu tänker jag att vi kan köra Minecraft eller något annat. Yes, okej. Alltså det spelet är så jäkla läskigt. Jag kommer fortsätta det imorgon. Då kanske jag streamar i 1,5 timme. Nästan lite längre. Eftersom att det är helg. Dagen efter. Nu kom Mojang upp. Mojangi. Just det, nu kommer säkert mitt Minecraft kanske dock. En sekund. Där har vi det. Och sen... Ja, jag är redo. Ska stänga min dörr. Min katt sover i min säng. Det heter hon. Ska jag hardcore vitt kanske vi ska. Nej, vitt blir bra. Allt annat är rött här. Min dator och tangentbord och mus är så här röd, men där. Kan jag visa hela tangentbordet? Nej, lite. Enda som inte lyser rött är mina lampor. Jag tänkte så här att vad har vi för servrar? Annars tänkte jag att jag ska fortsätta min vanliga värld.
Eller ska vi se runt i min min survival-värld som jag har jobbat på. Oh shit, vad lite FPS jag har. Jag kan inte spela på så lite. Ska fixa här så att det blir så olaggigt som möjligt. Sådär tror jag. Ja, det där är perfekt. Hej. Aj. I den här världen har jag byggt en stor köttbulle. Helt i survival. Och nu skriver min syrra säkert att jag ska fortsätta med Amnesia. Inte skada min köttbulle. Jag ska kolla en sekund. Hon frågar bara om jag skulle köra till klockan 21, så hon kollar nog inte. Men det skriver hon igen. Okej, vad har jag mer? Jag har full diamant och ganska bra saker. Jag har en järnfarm här borta. Jag ska visa, vänta. En sekund. Hon kanske hinner kolla slitet. En som producerar järn med hjälp av att en zombie lurar villagerna att spana en Iron Golem, och när Iron Golem ser zombien så går de hit och ramlar ner i lava och dör. Se om vi kan se det i live action. De där måste flytta på oss för att det ska hända. Men det vill de inte göra, utan de ska ju stå där. Ja, nu kommer smallen. Där. Så ramlar ner och dör. Och sen så hamnar alla hans saker i denna kista. Han var ganska mycket liv. Så fungerar det. Här har jag en mobfarm som jag mätte fel på, så de dör inte, men man får stå och slå. Så funkar den. Så kan man samla XP med en större. Här har jag byggt en pistondörr som borde fungera. Har fungerat hela tiden. Ska se här. Vad är det som är den här i? Ja, det var en spak. Okej. Nu borde den funka. Så kan man gå in och stänga efter sig, men tänkte jag säga. Man kan stänga den där i alla fall. Och på något sätt har det hamnat en Iron Golem bland mina får, men det tänker jag inte oroa mig för nu. Jag har också en guldhjälm, men jag har extremt mycket järn från järnfarmen. Lite diamanter, mycket ull, mycket jord, mycket saker, en enderpärla, jag behöver fler sådana, mycket emeralder, lite sten för att använda allt till köttbullen och sen lite annat kul. Lapis, enchantment table. Jag kan visa, nej. Jag har hur mycket katter och hundar som helst också. Här är min säng. Där är min netherportal med det.
Här har jag mina fina villagers som jag inte alls har fängslat. En för typ varje. Nästan alla är maxade. Och sen här borta har jag... Vad är här borta? Just det, här är en fishing farm. Så jag går in här, ställer mig här, tar mitt mending fishing rod och sen står och slår på notblocket. Och sen när det kommer en fisk, då kommer den upptäcka det automatiskt och så kommer den hjälpa mig att ta upp fisken automatiskt. Det enda jag behöver göra är att hålla in knappen. Om den vill köra. Alltså, nej, det fanns inga fiskar har vi då. Här borta har jag min vetefarm. Nej, inte vetefarm, jag menar sugarcane farm. Funkar helt okej. Den upptäcker när de har åkt över och sen så puttar den ner allt. Ganska cool. Här kommer ändå typ vilken sekund som helst. Mini-köttbullar. Sen blir det en stor vägg så att man inte skulle kunna se stora köttbullen bakom mini-köttbullen. Jag borde gå och lägga mig. I spelet. Inte i verkligheten. Nej, man går och lägger sig i verkligheten. Men vi kan köra på server istället. Jag fick en lite så här visning. Jag såg att jag redan hade MC Central. Okej, vi Pokéfind ska jag köra. Oh jeez. Get me away, okej. Jag blir bländad, herregud. Förvarning kan man ju åtminstone ha. Kan man tycka. Donera till kolorna också. Det jag tycker är kolor då. Alltså, hur länge tänkte du ladda? Ja, tack så mycket. Kyoto, Poké. Vad är det där? A transparent device overflowing with the dubious data. Its producer is unknown. Jag tänkte fråga dig nu. What is a... Vad står det? iOS disk. It evolves Porygon. Okej, den kan tydligen evolva Porygons. Vi kollar här. /PC. Jag har ingen sån där. Klart jag inte har. Jag skulle ha en sån. Här är min finaste Pokémon. Dragonite. Italy understreck. Det är faktiskt en väl... Nej, Itai. Jag läste fel. Jag tänkte säga att det var en ganska,
Och normal gamertag. Okej, vi kör inte det, det var tråkigt. Vänta en sekund bara. Okej. Vi kan köra lite... vad heter det? Bildbattle, det är allt kul. Solo, gästebild. Gästebild kanske, det är kul. Kuligt. Just det, idag så klarade jag Getting Over It. Jag har spenderat totalt 12 timmar och jag har klarat det min första gång. De timmarna får jag inte tillbaks, men jag tyckte det var värt det, det var kul. Nu skriver Sander, nu kommer hon reta mig för att jag inte vågar köra. Ja, hon skrev haha, 2 haha. Haha på dig. Pokémon. Nej, nu är Pokémon på den spelande. Okej. Electric Infinity. Cool gamertag. Lebter, det är också en cool gamertag. Okej. Jordan Pudding. Varför skriver alla good luck? Have fun. Varför är han Santa? Frost Infinity correctly guessed it. What? Va? Jag ser inte vad det där är för något. Ska jag börja köra nu, Sandra, eller vill du? Är du hemma? Jag vet inte. Ja, musik. Ja. Jag hann precis. Herregud. Skriva det. Jag förstod inte vad det var för något. Sandra, du får skriva i chatten om du vill att jag ska köra Amnesia igen. Okej. Det är creepy. Jag får köra då. Men då måste jag få tända i taket för det är fortfarande läskigt. Okej. Bra början, eller? Okej. Akta, jag har en fjäder. Okej, vad göra? Tinderbox.
Oh, fett mycket olja. Hur kommer jag ut? Jag vet inte hur jag kommer ut. Stuck. Nej, ingen aning. Give it extra push. Oh shit, okay. Värsta stora stenbumlingen, okej. Så, nej. Oh shit. Det var ju svårt ju. Vänta, jag kom på en sak. Jag måste ändra stream-titeln igen. Just det, Sandra. Det här är en shared livestream. Så i så här description så kan man... Darkness. Closing in. Ja? Ja, jag behövde inte ändra på det tydligen. Så, nej. Ja, nej, inte riktigt. Så. Ska jag vara rädd? Jag vet inte. Sandra, kollar du? Ja. Jag hatar olika ljud. Hatar ljud. Hatar ljud. Jag hatar ljud. Åh, herregud. Man ser ju typ ingenting. Åh, herregud. Vad gör jag? Bandet. Det var bara ett monster. Jag ska flytta min webcam lite så ni ser min katt. Och ni kanske inte ser, men... vänta. Jag ska... kolla på det här. Så kan man se, nej. Nu ser man mitt ansikte väldigt bra. Oh. Där är min katt. Hon sover. Jag flyttade på hela min skärm för det där. Så. Nu startar vi upp det igen. Nu vaknar hon. God morgon till er. Eller god natt, jag vet inte vad man säger nu på dem.
Nu somnar hon igen. Okej, just det. Nu kommer jag spana med ett monster framför mig. Okej. Vad gör jag? Sanna, lyssna nu. Vi kör bara. Den går. Herregud, slog jag ner den eller vad gjorde han? Min sanity, ... okej. Det är oftast inget bra tecken, men jag vet inte, jag är ingen doktor. Sluta gå, stå still. Tinderbox. Vad är det här för något? Copyright, calamine, a medical bracer to improve health and help heal wounds. Jag behöver nog den. Ja, det hjälpte inte. Orfament. Det här är en massa olika saker. Jag inte vet vad det är för något. Spoopy. Spoopy. Watch out, it's spoopy. Jag går ifrån. Jag känner mig klar här. Jag vet inte varför, men jag bara gör det. Sluta mobba mig. Okej. Nu kanske vi kan gå in i det andra rummet som är rakt mitt emot. Upp. Laboratorium. Det känns som att vi behöver de här sakerna som jag nyss fick där. Bara en känsla dock. Sandra is writing. What is she going to write? Trumvirvel. Grejerna jag har i mitt inventory ska jag mixa tillsammans för att komma igenom det där röda. Du måste hitta labbet. Jag är inne i labbet nu. Åh jäklar, får inte en hjärtattack. Måste dra, sorry. Hej då Alex. Oh shit. Jag mår inte så bra. Jag kan knappt röra min mus. Nej, det är normala ljud. Inget nytt. Sanity 0. Jeez, det är omöjligt att köra typ med det här. Det här var ju mycket av ett laboratorium. Sista. Nu hade jag verkligen behövt den här heal wound-grejen. Här. Kul. Ja, det är nästan... Alltså det är någon delay så här. Brunn. Någonting i vattnet.
vid ljudet. Jag kommer snart avsluta denna stream. Just. Blända mig inte. There Tinderbox. should be more Cooperite. Let me see. And one part Aquaforce. Okej, nu skriver hon igen. En läs står ju hur du ska göra. Jaha, jag kanske kan läsa det här. Notes. Här. This is my third attempt to produce artificial vitae. Jag vet inte vad det är. The former compounds lacked the potency I need. But I sense I'm close. Calamine and orpiment are given at the cupright binds them well. Nu skriver Sandra igen. Jag är klart brygden. Du har alla delar, okej? This experiment was unsuccessful. You should handle greatest care. Maybe just losing hope will find it. Okej, men vart ska jag göra det? Jag måste... shit, okej. Det måste ju finnas ett ställe jag kan göra den på också. Tinderbox i sista lådan. Och det där var det nu är. One day I will return. If it wasn't for the thought of you, my love, I wouldn't be able to go on. Och så har man fotsteg i vänstra örat. When I find myself doing terrible things, I take comfort in you. As long as I'm able to think of you and long for life together, a long life together, I know I'm better than the others. I weep for them. Their lust for power without restraint, where I only crave for fair judgment and a safe return. Nu skickar Sandra något igen, tror vi väl. Jag är klart byggden, du har alla delar. Du var där nyss så skulle göra den. Det är ett bord med flaskor, okej. Det är väl här borta. Ja. Men hur gör jag? Jag har ju 1, 2, 3. Jag har bara 3. Vilken är jag förlorar? Eller inte har, ska jag säga. Vi kan läsa här. Calamine, orpiment, cultrin. Jag vet inte om jag tror inte jag har att läsa det. Åh herregud. Jag har inte alla. Måste jag gå tillbaka in i wine cellar för den sista, eller finns den här? Den verkar inte finnas här. Jag trodde jag hade alla. Nu skriver Sandra igen. Aquaregia. Jag behöver lite aquaregia. Vart finns en sådan? Den här funkar bra. Hon skriver... Oj, vad hon skriver. Aquaregia. Har du kollat i alla rum? Jag vet inte.
tror inte det. Inte där inne. Vi går in i wine cellaren och kollar. Här inne var aldrig. What's happening? Oh, it feels like my chest is going to burst. Oh. My God! Wilhelm, do Rätt something! reagerar. Där var det. Accept it. We're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Så nu har jag korrigerat. Nu går jag tillbaka till laboratoriet. Och sen ska jag göra den där drycken och sen ska jag avsluta den här livestream. Tack så jättemycket för att ni har kollat och nu ska jag göra en dryck. Jag glömde ett helt rum. Hello. Vart är hålet där? Perfekt. Pot of acid. Okej. Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna livestream och jag kommer antagligen fortsätta imorgon eller övermorgon med det här. Jag vet inte om jag kommer fortsätta imorgon. Kanske imorgon, vi får se. Annars är det 8 till 9 igen. Eller 9:30. Det beror på. Vi får se. Tack för att ni har kollat och hej då.